Parfalav i Kebnekaise så har det nämligen varit mellan 0 och 10 grader 5 dagar i rad, vilket betyder höst enligt den meteorologiska definitionen. Och eftersom kriterierna för sommar inte uppfyllts alls i princip den här sommaren, så går nu direkt vår över till höst. Blev ingen sommar i Tarfala i år. Vi hoppar över sommaren. Nej, det är ovanligt att platser hoppar över en årstid i Sverige, men händer det så är det förstås uppe i fjällen. Vi återkommer till det här med Ulrika om några minuter.